till och produktion. Oj. Aj, aj, aj. Blåljusproblem. In kommer ting, kalla kapten. Smutsen kommer fram, ingen kan tvätta mig ren. In kommer ting, kalla kapten. Blåljus och siren har blivit ett blåljusproblem. Häromdagen när de såg mig komma leende, de frågade hur kan jag skratta mitt i detta elände. Han sa det måste vara ett brott mot någon paragraf. Jag frågade vilken och han sa gräsligt beteende. Jag svarar dansen som vi håller den är fredlig. Så varför ska ni behandla mig som någon hedning? Nej, bättre dagar är vår destination, men han är sann.